Kim? Vet du, jag måste göra. Jag måste gå tillbaka. Det vart något fel här. Gör någonting där. Så möts vi där på andra sidan. Jag måste få med huset. Jag måste formatera. Måste du gå tillbaka? Ja. Ja. Gör någonting. Nej.
Ha? Hur folk lever nu för tiden. Många flickor som blir 15 år och blir mammor i andra länder. Vart hon någonstans? Jaha, det är ju biograf. Ja, här är vi bara. Gick vi in där då? Har vi varit där? Nej. Känner inte till va? Står någonting där.